Ursäkta mig? Återkroppen. Vad i helvete? Vad gör ni där nere? I jag kommer nu in i communication, då står två stycken mitt över en död kropp. Vi stod ju fixade och kom till... Ja. Alla, jag stod inte ett skit. Alla stod fixade. Ja, det är ju någon, det är ju antingen Al eller Jeppe. Va? Eller Ale menar jag. Ja. Nej, det är antingen Jeppe eller Al då, inte jag. Men du står ju på liket. Ja, men jag går ju inne i radion och bara... Ja, men du reporter. Jag och Dino i gången och så sprang jag ner och Dino stod kvar. Så sprang jag ner för att sabba någon communications. Och så sprang jag ner och fixade det, så är tydligen Dino död bakom mig sen. Alltså det är killen i det rummet där vi står och tittar på, så jag menar det är någon av er. Killen var ju någon av dem som sprang efter oss, som sprang efter Dino. För jag sprang ju före alla. Men ni står ju på liket. Ja, men vi står ju en hög allihop. Ni står ju på liket. Någon kan ju ha sprungit in och sen sprungit ut bara. Nej, det finns ingen möjlighet. Lyser var inte släckt. Men tasken täcker ju för alltså... Alltså man alla kan gå in i den. Täcker ju rutan gör det ju. Jag såg inte. Vilka var i communications? Jag var där. Jag. Inte jag. Jeppe. Va? Var inte Jeppe i communication? Jag tyckte det var du. Jo, det var ju. Då är det Jeppe. Då kan vi utesluta Conne och Rasmus. Eller jag då. Det är jag och Jeppe. Och Rasmus. Eller hur, alltså är det nu rapporterar kroppen? Stod du och gjorde tasken då eller? Innan? Nej, jag såg ju, jag är ju färdig. Var det dött kille eller så? Alltså blinkade reportknappen till när ni stod där? Då när ni stod där? Tänkte inte på det. Tänkte inte på det, men det måste jag gick ju. Jag var färdig med den, gick ju. Jag tror det är Eiler igen. Nej, det är inte jag igen. Ja, det är någon, alltså det är antingen Jeppe, Al eller Ala. Det är någon av de tre, alltså. Det är tre. Jag slängde sopor i kafeterian, gjorde... upload i weapons. Vi kan bara slänga någon, alltså. Vilken task gjorde ni i communications? Vad gör man? Ja, men det var ju det communication var trasig, så det är radio. Vad gjorde ni innan ni sprang ner till communications? Vad heter det? Navigations? Upload eller download eller vad det heter. Jag tror inte det är Al. Jag har en känsla av att det inte är Al. Jag tror det är Al eller Jag var uppe i tvåan och slängde kastet. Jag slänger Al. Jag lovar det inte. Herregud. Då är det Jeppe då. Det måste vara Jeppe annars. Inte jag. Thank you.
var en död electrical. Han låg där man fixar lyset. Ja. Conny och jag sprang med varandra från reaktorn. Grejen är att... pajade, så sprang vi dit. Jag har ju hade en plan här, att jag skulle springa efter Al hela gamet. Att han förstår att inte var jag. Så du tappade botan va? Jag tror inte det är varken jag eller Al. För att jag sprang efter honom på halva gamet. Du och jag ville sprang ju typ hela tiden. Ja, så jag tror inte det är... William kan inte vara, men jag tror inte någon av oss var. Conny, vart kom du ifrån när vi möttes? Nej, jag kom från security. Det håller. Lower engine. Lower engine? Security. Ja, lower engine security därifrån. Då har du ju sprungit förbi electrical innan då. Ja, jag mötte ju både Al och Ville där förut, så jag har en känsla av att Al kanske är den som slaktar. Ja, jag var borta på högersidan. Så slaktade du honom, kom upp till mig över reaktorn och sen följde du med mig när lyset pajade. När du pajade lyset. Ja, jag tror jag såg Al hoppa en vänt med förut. Va? Va? Det kommer fram nu vet du. Ja. Förut. Ja, han sprang in i reaktorn och hoppade ner i en vänt. Jag har inte ens vatt i reaktorn. Alltså, har du sett mig hoppa ner i vänt eller inte? Nej, var det? Jag var vid security och kollade kamerorna med Jeppe förut. Ja. Ja, men jag var aldrig in i reaktorn. Nej, du sprang inte höger sen. Nej, jag sprang upp på kafeterian och ner igen. Jag såg det i någon av kamerorna efter. Ja. Frågan är ett gammalt kille om Ville dö nu när det lamporna pajar. Det var rätt nytt för jag såg honom nyligen. Då roade han ju nu när han skulle fixa lyset då. Ja, men rätt så säker på det. Mm-hmm. Kan ju inte ha fel. Antingen Ville var ju suspekt mot Jeppe förut när vi skickade Arla. Och det var ju bara för att vi alla tre var nere i communications. Men det var ju ingen anledning. Nej, vi får skippa. Ja, vi får skippa, men vi... Ja, det är två kill, så vi kör. Jo. Håll ihop. Vem är det då för fan? Jag hänger med. Jag tycker vi skickar Al, för han är sugen på att få folk att springa iväg från gruppen alltså. Nej. Ja, nu är det enda jag litar på här inne. Alltså. Al baitar, han vill få ut folk från gruppen när vi står nära den. Al och jag springer iväg själva tre gånger. Ja, jag försöker ju bara säga så att ingen jävel dödar någon. Men någon stängde ju dörren så blev det två på varje sida. Ja, det hade ju perfekt chans att döda. Varför dödade inte? Nej, det var ju jättedålig chans att döda då ju. Nej, jag vet inte, jag tror... Mördaren hade ju åtanke att stänga dörren och döda någon, men du blev två på varje sida. Vi är utifrån i communications själva, han har ju klippt med det här. Nej, jag vet inte fan att... Conny kunde ju ha klippt mig när vi blev instängda. Därför jag trodde inte du. Jag? Skojar du?
Det var lite suspekt ut när det stod stekare. Jag tror det är du. Det, ja, det är bara du som, är så här, som ska tänka så här. Jag vet inte. Det känns... Jag tror det är Al, för han försöker få folk att splittra gruppen lite så han kan snitta någon någonstans. Fast vi har ju sprungit ihop allihop samtidigt hela tiden. Al har haft 1000 chanser att snitta med. 1000 chanser här gamet. Det är ändå lite... Connes står jag håller koll med, så han känns också safe. Ja, vi bara hjälper då. Det är bara skippa och så kör vi klart task sen. Vi har inte så många. Jag har inga task kvar. Men är det någon som har något kvar? Dino står avgå som spök. Jag har task kvar. Vad är Dinos jävla quest då? Nej, men jag har också task kvar. För att jag vågar inte springa iväg nu. För att någon kommer snitta mig om jag springer iväg. Jag måste hålla mig ja, eller har du? Jag tror inte du har något task överhuvudtaget. För du är mördare. Jag har tre stycken kvar, jag lovar. Alla är nej, det kommer att lägga in. Ja, men vem ska vi skicka då? Ingen. Ja, men Dino kommer inte göra sina test, han är AIK. RJ. Men jag tror inte det var. Dino är ju här. Alltså... Dino har dödat mig. Eller... Nej, fan. Han skulle ha dödat mig om vi var själva. Jag tänkte, Jeppe var ju med nere i radiorummet. Jag har fan varit med överallt. Ja. Ring överallt. Men vi kan bara vinna på att göra test nu. Men häng med mig upp till höger, över halva nu. Häng med mig. Jag har inte ens några task att göra, du kommer döda oss upp. Det är Jeppe. Va? Det är garanterat Jeppe. Nej, det är Rasmus. 100% är Rasmus. Vad är han eller? Nej, det är du. Jag gissar. Sten och Jenko låg död utanför. Jenko och jag och Al sprang dit tillsammans. Jag kom från fucking höger. Jag kom från O2. Ja, och så snittade du Jikon utanför. Innan du gick in. Al, vad du menar att det är Al som har dödat honom då? Vi pratar nu. Al, ja. Var du med Rasmus hela tiden nu? Ja, jag och Jenko och Rasmus sprang på varandra hela tiden typ. Vi har ju följt varandra jättelänge, vi letar efter dig. Ja, för jag tappade bort dig, jag försökte hitta dig igen. Det är därför jag visste att det skulle visa att jag tappade bort och tänka okej, nu kommer de att skylla mig. Jag vet att det är någon, alltså nej, jag tror inte det är jag tror det är Rasmus. Nej. Nej, jag har redan votat på Jeppe. Det är inte jag alltså. Alltså, fall är det måste vi skicka ut någon. Om inte Rasmus röstar på mig direkt nu så är det Al. Och så hade Al spelat jävligt smart hela jävla gamet. Ja, jag är rädd att det är Al. Jag vet inte, för att jag sprang med det hela jävla gamet och du inte dödat mig. Du visste kanske att jag skulle hålla din rygg om jag inte dödade mig, jag vet inte. Ja, oavsett så kommer vi förlora nu, om vi har fel. Ja, jag vet inte, alltså, inte, alltså du var snabb på rösta. Nej, jag måste ju rösta på Jeppe, för blir det ja. Den 2 nu så snittar ju mördarna oss och vi förlorar. Vi förlorar oavsett, jo. Ja, vi sprang ju på varandra liksom. Åh, jag trodde det var... Om du hade med dig så är du jävligt snabb alltså, om du hade med dig att komma. Well played. Så jävla lätt spel alltså. Jag förstår inte, ni kan inte plocka av det.